försök förklara varför lyckas det här laget, den här upplagan av Malmö med det som inget annat svenskt lag lyckats med på 14 år? Först och främst så är vi fantastiska. Vi har ett otroligt bra gäng, vi har en god lagsammanhållning, vi har en stor tro på oss själva och vi vet att vi klarar av allting. Och det visar vi idag tycker jag. Vi går ut och gör precis det vi ska i matchen. Vi har ett 100% försvarsspel, är vassa i offensiven när vi väl trycker fram. Liksom, vi visste att det skulle komma några lägen då och då. Och det gör vi bra och därför vinner vi tycker jag. Jag tar oss igenom matchen lite, hur du upplever den. Ja, alltså vi visste ju att de ville spela mycket centralt. De ville komma igenom centralt och därför var det viktigt att vi stängde igen där. Och det gjorde vi jättebra tycker jag. Så de ville ju inte spela ut på kanterna. Så det, vi hade en perfekt fungerande matchplan som fungerade hur bra som helst. Och vi fick dem precis dit vi ville. De var väldigt frustrerade ju längre matchen gick liksom. Den här stämningen som är där inne, hur påverkar den er och hur tror du den påverkar dem? Oss ser ju hur den påverkar. Vi vinner med 3-0 hemma mot Red Bull. Liksom. Det är inte så mycket att snacka om. De är helt otroliga och helt fantastiska. Vi är en familj. Vi är en stor familj. Och det känns skönt att få göra det här för dem också. Tillsammans. Om vi ändå blickar lite mot den lottning som väntar nu då. Ganska så häftiga lag i potten. Vad vill du helst då? Jag vill helst ha Liverpool. Jag har ju växt upp med dem. Det vore fantastiskt att få springa in på Anfield. Det hade ju varit något helt otroligt. Någonting man drömmer om.